Den här gången hade vi bestämt oss för att åka västerut till Käringsund i Eckerö. Målet för dagen var Hästskär, en holme strax norr om Käringsund. Vi lastade av kajakerna och packade ner all utrustning vi brukar ha med oss på våra turer. Väderprognosen lovade svaga vindar från öster, vilket gjorde att vi höll oss på västsidan för att få lite lä. Väl framme vid Hästskär letade vi upp en bra plats för att kliva i land och upprättade ett lunchläger. Dagens lunch bestod av makaroner och köttfärssås. Lunchen avslutades med kaffe och kanelbulle innan det blev dags att packa ihop för avfärd. Vi bestämde oss för att runda holmen rakt västerut från Hästskär, Gräsflyttan, på vår väg tillbaka mot Käringsund. Väl in i Nabbfjärden passar vi på att utforska vikarna.
alltså egentligen jag inte bara så skymmer. Till slut var vi tillbaka i Kärringsund och paddlade förbi fiskebodarna och bodegan innan vi bestämde oss för att återvända till utgångspunkten. Oj, såg du fisken? Hoppa jättehögt där.